bjuder Strahall på en tryckare. Wikman, här kommer William Wikman i år! William Wikman tar pucken mot Vard. Vars målnolla försvinner. 3-15 in i den tredje perioden. Ja. Hans första notering i den där målkolumnen den här säsongen gläder borta stå. Har fått mer och mer istid här i säsongsupptakten. William Wikman, här snärtar han in kvitteringspucken tidigt i tredje perioden. Han fortsätter Örebro att leverera mål i tredje perioden.